För att sätta igång någon gigantisk debatt. Då hade jag kunnat ställa mig här och hålla torgmöte och eller vad det nu skulle kunna vara för någonting. Och tala och sådär. Det är inte min utgångspunkt. Jag är här för att lyssna. Jag har försökt lyssna. Jag hoppas att det är fler som jag får möjlighet att lyssna på innan jag åker.